Minsan. Nu är det speciella tider i människans moderna historia. Helt jävla säkert. I vissa länder har en otäck sed rota sig. Att hålla fast vid Ryssland som dåligt under alla förevändningar. Det är som någon form av sport. Vi vill verkligen inte bränna broar och vi vill ha goda relationer med alla länder. Men om någon uppfattar vår välvilja som likgiltighet eller svaghet och är beredd att helt bränna eller till och med spränga de här broarna, ja, då kommer Ryssland att svara asymmetriskt, snabbt och tufft, varnade Vladimir Putin. Vad kan han ha menat med det? Och vad kan det ha bäring på för någonting, månntro? Mina vänner, vi skriver den 4 augusti 2021. Och då är det dags för ingenting mindre än ett onsdagsmys. Ja, det är ju lite speciellt, får man ju ändå tillstå så här, att i kölvattnet på den senaste tidens händelser så händer det här att han håller det lilla anförandet för den ryska lagstiftande församlingen. Det är ju lite annorlunda kanske mot vad som tidigare har varit. Men först som sist så ska ni som vanligt ha ett helt enormt tack för allt det gör att ni finns med oss på den här resan. Det är det som gör skillnaden, och som ni själva märker nu så ligger vi ju liksom lite i täten då, kan man säga, för det här som sker när det gäller folkbildningen. Det är ju, ja, som ni själva verket redan har märkt, så befinner vi oss kraftigt i förkant, skulle man kunna säga. Och det beror naturligtvis på att vi sitter på, så att säga, hedersläktaren när det gäller att betrakta kärnan på den djupa stat som har, så att säga, styrt globalt under väldigt, väldigt lång tid. Ni ska som vanligt ha det allra största av tack för det ni gör, och det är fantastiskt att se den skärpa och precision som växer fram längs vägen. Det är helt oerhört, skulle man kunna säga. Det värmer verkligen att se, och det är så glädjande, helt enkelt. Vi kan väl konstatera någonstans här att många kommer att bli besvikna, många kommer att tycka att det här är för jävligt, och många av oss då tycker att det här går alldeles för långsamt. Men samtidigt ska man ha klart för sig, om man tittar på det här ur ett historiskt perspektiv, att efter andra världskriget till exempel, och när det gällde det här med Japan, så får man ju anse att de var hyfsat hårt hjärntvättade då. De trodde ju till exempel på sådana saker som att om de tittade på kejsaren så skulle det få som konsekvens att de blev förvandlade till sten. Nu vill inte jag påstå att det är riktigt så illa i Sverige idag, men å andra sidan så är det ju en analogi som i någon omfattning och mån ändå har bäring på verkligheten. Och som sagt, det gäller att inte ha för bråttom. Och när det gäller Japanfallet då, så fanns det ju försvar på de här öarna då, och de här gubbarna, de grävde ner sig där, och det var ju ända fram på 70-talet man hittade en massa sura typer på nedgrävda i värn på de här öarna, som de betedde sig lite illa också, skulle man väl kunna säga. Och det hade väl kanske lite grann med den här hjärntvätten att göra, skulle man kanske kunna misstänka då. Och det här med kamikazeverksamhet och sådär, det blir vissa befolkningsmässiga präglingar och sånt där. Och då kan man kanske utan så stor fantasi tänka sig att om det här går för fort nu,
då kommer vi ha en jävla massa Sven Duvor då då. Rännande runt, eller vad de nu tar sig för. Och det är kanske inte sådär helt lyckat. Helt enkelt. Det ska man ha tänkt. Man ska vara försiktig med vad man önskar i det här läget. Och man ska faktiskt betrakta sig själv lite kritiskt då. Vad det är man är ute efter. Det där med hämnd i det här läget, det tenderar nog med tiden att smaka lite mindre än vad det faktiskt kostar. Sådär. Men som sagt, som alltid, ett stort tack för allt ni gör i det här. Ett jättestort tack för ert stöd genom gåvor på Swish och Patreon, genom er fördjupning på karlnorberg.se och att ni hänger på Telegramtjänsten då. Det är väldigt viktigt nu i det här läget att man försöker hålla sig lite mer ajour och ha en vidgning hela tiden på sitt perspektiv för att få en bättre bedömning. Ursäkta. Och som vanligt då, så när vi är inne på Japan då till exempel, så är det ju det här återkommande här som vanligt alltså. Det är ju det här med hjärntvätten då, eller den mentala träningen, eller i vissa fall då naturligtvis utbildningen. Det är ju ingen som idag tycker att det var särskilt genialt att vara professor i planekonomi i gamla kommunistländer. Det var väl ingen höjdare kanske sådär, men de var ju utbildade, och med facit i hand så var väl kanske inte det en sån där jävla lyckad utbildning. Och ja, det är ju ändå kanske lite förmätet att tro att våra utbildningar är sådär jävla mycket bättre. Ja, med hänsyn taget till av var vi faktiskt befinner oss idag. Och det är ju ingen vettigt tänkande människa som till exempel tycker att de här nationalekonomerna i Stockholmsskolan då, som var tongivande för då ekonomin på jorden i mångt och mycket, de, ja, jävla bra människor helt enkelt. Det gick inte alls ut på något speciellt det där, som kanske inte var allas bästa i alla fall. Så var det nog inte. Nej, eller hur var det nu här? Ja, och det här är som vanligt då, det handlar ju om att kunna sätta ord på bilder och tankar och känslor. Det är ju det. Och ja, då måste man ju så att säga ha vissa definitioner, grundläggande definitioner, klar för sig alltså. De kan inte, eller klara för sig. Det kan inte vara så att alla tycker att orden betyder olika saker och det är okej. Det är inte okej. Då kommer man aldrig nå någon form av samförstånd, utan det blir bara en förflackning av allting hela tiden. Och det är ju lustigt nog vad vi märker, och har man inte upptäckt det hittills så får man ju tänka till lite här nu. Det här har ju skett med ett syfte. Språkvården är inte det svagaste verktyget i den djupa statens verktygslåda i den delen. Det måste man faktiskt förstå numera, och det är viktigt att ta till sig de här delarna. Det är jätteviktigt. Och några av de här favoritbegreppen då när det gäller att skapa då polarisering och partisering, det är ju till exempel begrepp som empati. Det är ju liksom ett, så att säga, ett infinit begrepp. Det finns ingen början och slut på det. Och det blir ännu värre om man tar det där begreppet och så sätter man det ur perspektivet av tid. Och är en empati någonting idag som var samma sak på 1000-talet kanske? Det är ju någonting värt att tänka på. Det finns flera begrepp i de här sammanhangen, och de är ju skapade av någon, de är skapade med ett syfte. Och det får man faktiskt tänka på nu. Det här är lite spetsigare än vad det var igår till och med sådär. Och vi bör nog ge akt på vår egen särart i den delen faktiskt. Och för att mana till, ja, återhållsamhet gällande det intellektuella övermodet, om vi uttrycker oss lite violiskt då. Empati, vad innebär det för något egentligen då? Vi vet ju till exempel allihop att vi kan bara uppleva våra egna känslor. Vi kan aldrig uppleva någon annans känslor fullt ut.
Vi kan ha en uppfattning förvisso. Men alla har ju faktiskt olika uppfattning. Men det kräver ju ändå någonstans för man ska ha ett sånt begrepp att man har ett givet intervall. Alltså ett med gränssnitt alltså. Var inom det här begreppet ryms då. Och det kanske man ska tänka på. Hur kan det komma sig att de gjorde någon sån här tokig grej? När dök det här upp egentligen? Vilka intressen fanns bakom det här? Vi kan ju ta en sån här lök som Freud till exempel. Eller han, ännu värre, hans dotter Anna Freud. Det var liksom inga snygga lirare direkt. Kan man ju inte påstå. I alla fall. Och ja, vi kan väl ta Bernies propaganda också i de här sammanhangen. Det här är alltså kontrollverktyg. Man får inte tro gott om. Man ska inte tro bättre om de här människorna än vad man tror om professorerna i planekonomi. Och då kan man ju tycka det är oerhört klent alltså att inte ställa sig upp. Men de här människorna befann sig inom ramen för ett system som var en förutsättning för deras, så att säga, materiella tillvaro. De sålde sig. Så. Och vi ska inte tro att den marknaden med själaförsäljning har upphört riktigt än alltså. Det har den inte gjort nämligen. Och det är någonting som vi har att beakta hela tiden nu. Det här begreppet empati, vad det innebär för någonting, det väntar fortfarande på sitt nöjaktiga svar. Och det går liksom inte att slå upp det nöjaktiga svaret på Wikipedia eller i Svenska Akademins ordbok. Så lätt går det alltså inte. Jaha, om vi ska då börja med vad som händer här i världen så kan man ju säga att det händer en hel del då och... Ja, det visar sig i Arizona till exempel att Mark Zuckerberg, han har ägnat sig åt att dela ut sina Zuckerbucks, eller stålar då. Och vad har man gjort med de där pengarna? Det kan man fråga sig. Det kan man verkligen fråga sig. Har de verkligen använts på ett sätt som, ja, är för allas bästa? Kan det vara så? Kan det vara på något annat sätt kanske? Det är en sån sak. Och som sagt, det här BB39-projektet då, eller Arizona-projektet, det är ju någonting som man har planerat väldigt länge. Och det handlar om att exponera, det handlar om att skapa en optik, det handlar om att skapa ett underlag för att folk ska förstå att det är lätt om man säger, eller beskriver som jag säger då här, att det är... Ja, det är gamla planekonomiprofessorer, då tar sig alla för pannan och tycker liksom, ja men jävla idioter och så vidare. Men vänta här nu. Vad är det som säger att det är så mycket bättre nu då? Bara för det där, om vi tänker oss så här då, vilka krafter låg bakom det här egentligen? Hela det här kommunistprojektet. Ja, det är ju uppenbart, det vet vi alltså. Vi vet vilka finansiärer det fanns bakom, vi vet vilka som låg bakom Lenin och Stalin och Kollontaj och det här gänget. Det vet vi idag. Och vi har ju som sagt gått igenom det, föreläsningar och såna här grejer. Och därför är det lite sådär halv... tveksamt om man verkligen ska säga så. Liksom. Och det här med kommunism och sådär, det blir ju trots allt bara en klyscha och ingenting annat. Och ur det perspektivet så... Ja... Det är ju samma gäng igen alltså, hela tiden. Och lustigt nog så är det samma gäng som någonstans finns i bakgrunden och utgör måltavla för det som Vladimir Putin säger. Och det här, så att säga, destilleras ner nu till någonting som världens blickar vänds emot. Och där sitter ju vi så bra till på parkett då. Så vi förstår ju en massa saker om den här kärnan inuti som folk i gemen i omvärlden inte har en susning om. Utan de får ju gå en betydligt längre väg. Och de behöver ju inte gå i mål i den delen heller. Men nu är det ju viktigt här alltså, på riktigt alltså, att vi gör vår del och fyller vår roll i det här. Det är liksom helt avgörande, för det kommer ingen annan att göra. Utan det är precis som Vladimir Putin säger. Det kommer att bli ett, gör inte vi det, det kommer att bli ett asymmetriskt, och vi kan inte förvänta oss att våran politiska adel, våra
tidningar, våra jurister och allt det här. Vi kan inte förvänta oss att de ska göra något. De har haft gott om tid på sig. Garanterat. Helt säkert är det så. Och de har inte slitit röven av sig för att komma till rätta med det här. Det är helt säkert. De har inte den moraliska resningen och själsliga höjden alltså. Det är bara så. Det måste vi göra själva. Det är viktigt att vi så att säga, fyller vår andel av det här nu. För omvärlden tål inte det här längre. Man har naturligtvis vidtagit mått och steg för att ge oss möjlighet att göra det här. De är inte dumma i huvudet. Det går. Men som sagt, det finns annat i andra ändan. Tro inget annat. Tro ingenting annat. För all del. Och ja, när det gäller då Mark Zuckerberg så vet vi ju då till exempel att han är ju hyfsat beroende av telekominfrastrukturen. Det vet vi. Det är många som vet det. Många, många. Och ja, det är vad det är helt enkelt. Det fanns en anledning till att man just i det ögonblicket i november 2019 tog kontrollen över Ericsson. Det fanns en anledning. Så är det bara. Jaha, vi får väl se vad det blir bra. Eller hur det blir i alla fall. Men det blir bra, det blir det. Om ja, ord, ja, som säger, om alla förstår ord som de själva vill, så ja, då är ju utsikterna till samförstånd vad för någonting, eller hur är de då alltså? Ja, det får ni tänka på alltså. Det gäller ju så att säga att gå på de här angöringsbojarna så att säga, så de, alla uppfattar att de ligger på samma ställe, annars kommer det visa sig att alla seglar omkring och tror att de seglar på samma ställe, fast det gör de inte. De seglar på helt olika ställen. Det kommer inte bli så bra, det kan jag säga, och förr eller senare kommer man krocka dessutom. Ett annat begrepp i de här sammanhangen, det är till exempel det här psykopatbegreppet. Är det någon som på allvar tror att ett beteende på tusentalet, var det en må vara månde i de här sammanhangen då, men på tusentalet skulle vara klassificerat på samma sätt som med samma benämning idag här? Nu. Man kan ju tänka sig att det har blivit någon form av förändring då. Då är det ju liksom lite tokigt det här. Det innebär ju att alltså, det finns en social relation till den här så att säga, diagnosen som skapar det här begreppet. Och i de här fallen gäller ju hela tiden då att ja, men vem egentligen har gjort vad i det här när det gäller att skapa det här begreppet och vilket syfte och så vidare. Och vi har ju fått det nu så påpassligt som vi har kört den här. Vi har ju fått frågan då om varför vi håller på att trassla med de här orden hela tiden. Det är bara att säga och jag tycker det. Och, nej men det går inte då. Det går inte att jag tycker det. Man må ju tycka det, men man måste ändå vara överens om att det här måste vara mer, eller den mest rimliga innebörden av någonting. Och kan man så att säga spjälka ner det till någonting som faktiskt inte innebär någonting alls, ja då får man ju helt enkelt förkasta begreppet. Det är ju inte så att man ur ett så att säga maktkontrollperspektiv inte begriper sig på att man ska använda sig av det här verktyget med språkförbistring eller vad vi ska kalla det, språkförflackning eller urvattning eller för all del ordinflation eller sådär. Det är helt enkelt någonting som vi i Sverige har en otroligt viktig roll att spela i. Därför att vi har ju det i det svenska språket att vi kan ju göra de här långa orden. Vi kan sätta ihop en massa olika ord så här och få ett jättelångt ord som är en enorm avgränsning på. Det är inte så många andra språk som kan det, eller som kineserna säger. Så det svenska språket växer som furan mot skyn. Så är det ju. Och det är ju ingenting som makten tycker är så där våldsamt. Så i grund och botten så har ju vi en mycket bättre förutsättning än vad kanske många andra har i det här. Och det ska vi ge akt på och ta tillvara. Så enkelt är det. Och det är lite roligt, alla säger då, eller vi alla ska inte säga, men väldigt många tycker att mysen blir lite bättre då, eller mycket, mycket bättre till och med, eller var fantastiskt bra rent utav då. Och, men det lustiga är att jag har ju hört det där tidigare, för
många år sedan så där, och ett antal år sedan till och med. Och då var det inte bara att hålla på med jävla one-liners på delningarna, utan då skrev man ju uppsatser alltså, eller artiklar hela sådär och så. Och ja, och många klagar på hur för långt och för jobbigt, man orkar inte läsa och sådana här grejer och så vidare. Men sen helt plötsligt så började allt, tycker gud vad mycket bättre du skriver. Det kan man ju kanske tycka. Men om man tittar så står det ju faktiskt nästan exakt samma sak som det stod för rätt lång tid sedan. Så det är inte det som händer att jag förändrar mig särskilt mycket, en viss del naturligtvis. Men det som händer egentligen, det är ju faktiskt att, som ni själva säger, att ni är så glada för att ni har lärt er en massa saker. Ja, men det är ju det som gör det här nu. Det är ju, ni förstår ju det här mycket bättre och ni förstår det lättare. Ni ser det klarare, ni får en bättre optik helt enkelt. Och det här är ju liksom det handlar om, att få ännu fler med oss på det här tåget. Det här är det som vi hela tiden tjatar om, att samhället kan inte utvecklas om inte individen utvecklas. Och visst, det låter ju lite jobbigt och som en ganska stor arbetsinsats att få folk att börja tänka när de helt har, alltså det är det värsta de vet. Så. Och ja, vi får väl se om hur mycket som behövs, men det finns ju alltså ett antal sådana här grejer att ta till. Det går ju att stänga Systembolaget, det går att ta bort medierna och så vidare så där. Och det är bara frågan om hur mycket insats vi är beredda att lägga för att det här ska bli någonting. Men det ska man ha klart för sig också, att det här kommer ju inte gratis, det som ska komma sen. Det gör det inte. Vi måste lägga ner en insats, eller lägga en insats, för att det här ska bli bra. Och vi har ju kommit väldigt långt i det här redan. Så det finns ingen anledning att sätta sig ner på arslet och vänta på att det ska komma en gubbe på en vit häst. Liksom. Det är, ja, dagen till ära i hästhoppningens tecken, ska man väl säga då. Lite spydigt kanske. Ja, jaha, det är dags i olika sammanhang, det historiska inte minst, att reda ut vissa villfarelser som ligger i sinnet hos människorna i den här befolkningen. Och det här går ju långt tillbaka i tiden. Naturligtvis, vi har sagt det många, många gånger, men vi har för, så att säga, pedagogikens skull hållit oss i lite mindre sekvenser eller kortare sekvenser och sen byggt på då för att det här ska bli greppbart då. Det är innan man har fattat det här, till exempel med kommunistkulissen, är det kanske ingen jättebra idé att börja kliva bakåt och så vidare då. Vi har varit nosat lite grann på det här tysk eller så att säga schleswigska kriget mot Danmark då, och hur man lurade hela den danska befolkningen med kanske det som var den första större då massmanipulationen av människor. Och ja, och sen har vi gått vidare bakåt då, till exempel till det här högsta domstolens införande då 1809, då totala införandet, eller det första införandet var alltså samma år som det infördes i USA då, eller Amerikas förenta stater, det var 1793 där då, då. Och ja, det är ju en del poster här och där, men någonstans kom ju allt härifrån. Och då har vi ju varit inne på Stockholmsbyråkratin och under då stormaktstiden och Axel Oxenstierna och Louis de Geer och så vidare. Men så har vi sagt att det går ju faktiskt ännu längre bak och så, men det har ju ändå varit liksom, det blir ju väldigt svårt att få, och samtidigt som det är sån enorm turbulens i nutiden. Så det blir ju lite så här mycket att hålla reda på för många människor, så det blir hela tiden en avvägning hur mycket man ska ta upp av olika delar för det här ska bli gripbart överhuvudtaget, eller begripbart då, kan man ju säga. Och en arkeologisk sensation och Ölands största fornborg hittad, det är ju någonting väldigt speciellt, och varför då just nu? Här ska man ha klart för sig då i alla fall att när det gäller svenska medierna så har de stackel på sig. Det är inte mycket, och man kan väl säga att den främsta fanbärande delen i det här, det får nog sägas vara Omni då, som är tvungna att skriva mest. Ja, det är lätt att förstå helt enkelt för folk. Det här verkar konstigt. Ja, ja, och så vidare. Det blir over the top signalering som gör att så här, signalvärdet blir helt skärande
för, i sinnet för de som ser verkligheten lite mer för vad den är. Och det är ju det som man måste göra. Det är vägen, liksom, det är den pedagogiska metod som måste användas för att komma till rätta med det här. Och naturligtvis är det någonting som inte alls gläder alla människor lika mycket. Av förklarliga skäl. Det är många nu som är hårt intecknade i det här. Och många har ju dessutom det här japanska sinnelaget. De tänker gräva ner sig i skyttevärn helt enkelt om det är så. De tänker försvara sig till fan alltså. Ja, och som sagt, det är ingen bra grej alltså. Så, och det är klart att det är lätt att tänka, ja men då så. Då kör vi Putin-metoden som han just hotade med. Nej, det är ingen väg framåt i den delen. Det kommer att bli mer friktion än vad man önskar sig. Man måste ta det så långt man absolut kan och göra sitt bästa. Därifrån får man kanske byta metod. Men inte förr. Inte förr. Absolut inte. Det är viktigt att komma ihåg nu. Jaha. Och som sagt, det var ju lite stim här om dagen då om när det gällde den här läckan om Dominion-maskinerna till exempel. Och det är ju klart att de, eftersom de finns både här och var och för svenskt vidkommande kan man ju säga då på tal om Vladimir Putin att det var väl så i alla fall att en amerikansk general tillsammans med George Soros och Carl Bildt var någonstans i Transylvanien höll jag på att säga, men på Balkan i vampyrnästerna där och ja och röstningsmaskinerna var med då och de här vampyrerna höll jag på att säga, men de var ju med över till det amerikanska valet sen som tekniker också, av någon anledning. Ja, vem vet vad som kommer fram ur det här? Ja, fast det är inte så svårt att se vad det är som kommer fram ur det här. Och ja, det kom ju fram vad det där var, men vi återkommer till det. Och en annan grej då, det är att som sagt, det här med att skrika kommunism när det blir tjafs om ägandet då, om man ska få göra det ena eller andra. Och någonstans är det väl så här att offentlig makt är bra så länge den hålls offentlig, alltså hålls och är alltså därmed. Så länge den är offentlig, då är den väl bra då, då. Och i offentlig som begrepp betraktat så innebär det att den ska ju faktiskt vara för allas bästa. Det är ju viktigt. Så. Och därför har ju vi någonting som heter offentlighetsprincip givetvis, som då Stockholmsbyråkratin har instiftat med det diametralt omvända syftet såklart. Det gäller ju att stjäla. Problemformuleringsinitiativet är ju det. Det har ju de fattat liksom. Man får inte vara så naiv som man tror att de inte begriper någonting. Det är helt säkert. Helt jävla säkert. Och ja, det har aldrig varit syfte att offentlig makt ska vara offentlig och därför har vi ju det vi har eller vad vi har i då regeringsformen 1.1 där att all offentlig makt utgår ifrån folket. Ja, och den är ju så här stor då ungefär. Ja. Och den skyddar då dessutom den här privata makten. Och då blir det ju så där helt enkelt. Det kan nästan alla fatta att det där blir ju lite dumt. Och sen används politikerna som då så att säga sminköser eller sminkörer då om vi ska vara lite eller vad det blir nu i neutrumform, det vet jag inte. Men det är jätteviktigt nu att man tänker på vad det här är för någonting egentligen alltså. Det är otroligt, det kan inte nog sägas alltså. För nu kommer det en tsunami helt enkelt för de som inte har riktigt förstått det än. Det här blir mer dramatiskt än förra veckan och så vidare och så vidare. Och, så vidare. Och ja, de här verksamheterna som den svenska staten då, eller den offentliga makten har beskrivit under historien, den är ju vad den är alltså. Så är det. Och nu är det upp till oss att ta tag i det här. Och då gäller det så att säga att inte kavajen glider ner över axlarna och hamnar med alltihop i en stor klädhög runt anklarna. Så är det. Och man måste hjälpa sin medmänniska till att också hålla upp kostymen så att säga. Det är viktigt, viktigt, viktigt. Jaha, och polisen måste spara 500 miljoner och det kan påverka arbetet mot gängkriminaliteten och ja, sådär. Hur är det med den här gängkriminaliteten egentligen då?
Man har inte kunnat övervaka den tidigare alltså på något vis. Det märks ju med den här stora projekten man har kört nu internationellt och som är då lite juridiskt tvivelaktiga skulle man kunna säga också. Och ja, det är väl på något vis så att den här gängkriminaliteten är underblåst och understödd på något vis. Alltså det går ju inte att smuggla narkotika i den omfattning som har förevarit utan någon form av statligt understöd i ett eller flera led. Och det måste man också komma ihåg nu här. Och inte sitta och gapa på att det är polisen som är dålig och slapp och hej och hå. Det är ju trots allt så att det är någon som fattar beslut kring formerna för hur polisen ska organiseras och hur den ska verka. Och de som gör det, de har naturligtvis en viss förståelse för hur systemen i övrigt samverkar. Inklusive till exempel verksamheten i Afghanistan och opiumodlarna, narkotikatransiten, barntrafficking och så vidare. Tro ingenting annat. Och därför finns det också i Sverige så vist ordnat att människor i statsförvaltningen över en viss nivå tillsätts då av regeringen. Undrar varför det är så. Det skulle väl aldrig kunna utnyttjas på något felaktigt sätt. Och man har till och med ett litet lager av såna här trogna tjänare i vår herres hage. Eller då, vad vi nu ska välja att kalla det för. Och den kallas för Elefantkyrkogården. Och ja, det är ju speciellt. Och jag tror säkert det finns på Wikipedia. Utan att jag för en saken skulle ha kollat. Men ja, det blir vad det blir. Om man lägger ihop allt det här. Och nu är det ju faktiskt inte så långt mellan positionerna i den här korstabuleringen man måste klara av att göra. Nu är det faktiskt svårt att missa. Nu är det ju många som tycker att det är mer eller mindre uppenbart. Och då kanske man inte ska egentligen lägga tiden på. Det kan man göra när man pratar med kompisar i telefon kanske. Men man ska kanske inte lägga så mycket tid på att förargas, utan man ska lägga den energin istället och försöka få ytterligare några med sig. Eller ja, några som gör att några blir bättre och så vidare. Och det är fantastiskt att se det här när ni diskuterar i trådarna och så att säga lägger till delar hela tiden. Det blir en oerhörd vidd på det här då. Och det är fantastiskt. Helt otroligt bra med det. Och det är precis så det måste vara. Jaha, och i OS-sammanhang, det vill säga bröd- och skådespelsbusinessen, det är ju någonting som Caligula var en fena på det här, och han var så fena på det, och han förstod mycket väl vad det här var för någonting. Så han gjorde då senaten, då tyckte han då att hans häst i incitatus skulle vara senator, för det bedömde han ungefär var ungefär den intellektuella höjden på den verksamhet som bedrevs i senaten. Och han tyckte ju dessutom att det var ju så här hyfsat korrumperat då, lite grann så där, så han gjorde en jättestor bordell då med senatorernas fruar då som då föremålen för alla mäns ömma åtrå då, kan man väl uttrycka det som då. Och där fanns ju en film då som sedermera nu i veckorna här har försvunnit från internet. Och där fanns det ju även där historien med England då som man anföll på ett så lustigt illusoriskt sätt där. Och det där är lite speciellt faktiskt. Och det är nog inte så att alla människor på planeten har missat de här detaljerna. Men så är det inte, det kan garanterat inte så. Men lite grann så här, nu för tiden har vi inte såna här fina, ja, Colosseum och såna här grejer som man hade på den tiden då, utan nu har vi ju mera då olympiska spel och sådär, och det går ju fantastiskt bra för Skandinavien. Fantastiskt bra. Man kan säga att det går alldeles så mycket för bra så man får en känsla av att det här kommer faktiskt utmynna i någonting bittert. Så. Det är oerhört svårt att tro någonting annat. Det andra alternativet är naturligtvis att det ska väl vara lite tröst då. Möjligen det som händer på OS nu. För det som kommer sen, då kan man ju möjligtvis tänka sig. Och det kan man väl kanske ha en viss förståelse för, att i så fall om då den politiska adeln
nu som till exempel Ann Linde fortsätter att bete sig som de har gjort. Ja, då får vi nog räkna med att svaret blir hyfsat hårt och asymmetriskt. Man skulle ju kunna tänka sig att det är ju inte direkt på det viset att Ryssland faller med om Sverige blir sura. Det spelar ingen roll hur sura Sverige blir eller Investor blir. Det spelar liksom ingen roll. För stödet för Ryssland från den, så att säga, egentliga administrationen, eller vad vi ska kalla det för, alltså det vill säga, inte den som underlivsporslinet bedriver på papper för opinionsbildningens skull, alltså så här. Det är ju som det är med den saken, den går ju åt samma håll i alla fall då. Det finns ingenting att hämta där heller, och kineserna kommer ju naturligtvis att ställa sig med ryssarna. Och här står vi. Så om till exempel Ryssland skulle få för sig och bara beslagta allting som finns i Ryssland som har med Sverige att göra, då är det ju så. Det är inte mycket vi kan göra med den saken. Det kan man tänka på nu. Faktiskt. Och det är väl inte deras syfte, säger de i alla fall. Och det kan vi nog ta dem på orden för. Det finns ingen anledning. Helt enkelt. Det är otroliga resultat i OS-sammanhang. Det var någon som sa redan från början att ja, det är alldeles för otroligt för, eller alldeles för bra för att tro på, helt enkelt. Och det kan väl kanske vara en fingervisning om någonting. Och när det gäller genom och så att säga gensaxar, så är det ju vad det är. Också så. Och det lär vi nog bli varse, helt enkelt. Jaha, när det gäller då USA, så kan vi konstatera då att det har dykt upp en underrättelsetjänst kille, en expert på valanalys eller statistisk analys, och ja, det är ju inte sådär väldigt mycket att diskutera om det har förelegat fusk. Alltså det finns så många statistiska anomalier så att det är alltså avvikelser och så här, som inte kan hända statistiskt sett, som gör att det här är någonting väldigt, väldigt märkligt. Och redan det i sig är ju en bevisning som är väldigt tungt vägande. Och om man då dessutom får fram sådana saker som att Dominion-maskinerna har möjlighet och har varit uppkopplade mot internet, ja, då börjar helt plötsligt bli väldigt besvärligt alltså. Och om man dessutom lägger till då att det finns ju faktiskt en massa sådana här röster som är räknade och konstaterade som att det har, ja, de har varit döda, de där människorna, eller inte ens bott där de har funnits, rösta två gånger, eller ja, alla möjliga varianter här nu alltså. Och valsedlarna har varit falska, och det har varit det ena med det andra. Och ja, det här kommer ju i kapp nu. Och det kommer i kapp samtidigt som den här covidiotin går sin trovärdighetsmässiga sotdöd till mötes. Och det är ju naturligtvis ingenting som sker av en slump, utan det beror just på det vi har sagt hela tiden, att det här är en stingoperation. Hela processerna vi ser runt om oss, så, och det går ut på att skapa en optik som gör att människor förstår vad det är som har förevarit, vad som har skett och varför, vilka intressen som har gjort vad och varför. Och det här dessutom har som syfte att de här människorna ska kunna lagföras på ställen där det finns rättssystem värda namnet, helt enkelt. Och vi kommer inte kunna räkna med att det blir så mycket på Surbrunnsgatan, om vi säger som så då. Jaha, och Ann Linde, hon tycker väl mycket saker. Hon deltar gärna i arbetet med att avsätta Vladimir Putin, och det skulle hon kanske ha hållit käften med istället, för att, ja, det är ju lite så där helt enkelt. Nu lever hon ju lurad i det här sammanhanget, och vi var ju faktiskt rätt så tidigt ute, skulle man kunna säga. Det var ingen som var tidigare ute med det där än vad vi var i alla fall. Och det här fick ju då medierna följa upp naturligtvis, och det där var ju förargligt då. Och hon försade sig big time. Man kan säga att det är så förargligt att man nästan får känslan av att Ann Linde har fått oemotståndliga erbjudanden, och därför gör hon den här dumma grejen.
Det behöver ju inte vara så att man chansar, så att säga. Men ja, nu är det ju som det är, och Vladimir Putin har sagt vad han har sagt. Allt det här grundar sig, som alla vet nu, på i då frågan om ekonomi och det här valutafinansiella systemet som är skuldmättat, därför att betalningsmedlet i sig själv för sin existens har en evigt växande kostnad på en ändlig planet, och det är ju sådär ja, mediokert kan man säga, eller medelmåttigt lyckat kanske, eller till och med helt misslyckat. Det är värdelöst. Och det är inte skitmånga i etablissemanget som skriker lungorna ur sig för den sakens skull. Det aktar man sig för man tänker på sig själv, helt enkelt. Och så länge tillräckligt många tänker främst på sig själv, så sitter vi där vi sitter, helt enkelt. Och sitter vi på det sluttande planet, och det består av nattgammal is, helt enkelt. Det bär så länge det bär. Men sen gör det inte det längre. Sen gör det inte det. Och ja, när Robert Bergqvist från SCB blir omnämnd och citerad i Sputnik gällande att det finns rekordlite kontanter i Sverige, och det är någonting som inte är så bra för säkerheten i Sverige, säger Robert Bergqvist, då kan vi väl vara rätt så övertygade om att ja, budskapet har nått fram på sina håll i alla fall. Så är det. Och ja, det är som sagt upp till oss vad det här ska ta vägen. Det handlar om skuldmättnad. Det handlar om ackumulerad räntekostnad. Det handlar om det globala underrättelsetjänstkollektivet. Det handlar om det militärindustriella komplexet. Det handlar om en förlängning på kolonialmaktstiden i det dolda. Och det har varit hela tiden. Och det har inte varit om kommunister, det har inte varit om kapitalister, det har inte varit om frimicklare, det har inte varit om religioner, varken den ena eller den andra. Sådär, nej. Det har inte varit. Märk väl och tänk efter. Israel har aldrig någon annan styrt än den djupa staten. Det säger Benjamin Netanyahu. Han, om någon, måste väl ändå veta det. Om hur det förhåller sig. Eller? Det tror jag nog. Det är så. Jaha. Och Folkhälsomyndigheten tycker att det är troligt att det behövs en tredje vaccindos. Fantastiskt. Och det är ju lite speciellt, alltså det här dödsmördarvaxet då, alltså. Och det är Folkhälsomyndigheten som vill mörda, alltså, i så fall. För det måste väl ändå vara så att Folkhälsomyndigheten förstår att det här är dödsmördarvaccin. Det måste de väl förstå i alla fall. De måste ju vara insvurna i den här grejen, eller? Ja, det kommer visa sig, som sagt. Och nästa år kommer sannolikt en större del av befolkningen att erbjudas en påfyllnadsdos av vaccin mot covid-19. Men i omfattningen i dagsläget oklar, det uppger Folkhälsomyndigheten på tisdagen. Folkhälsomyndigheten bedömer att den breda vaccineringen av hela den vuxna befolkningen kommer att avslutas under hösten 2021, när istället främst 16- och 17-åringar samt vuxna som hittills valt att inte vaccinera sig kommer att erbjudas vaccination. Och man kan väl säga så här, om inte det här är ett IQ-test, så är det svårt att se vad det är för någonting. Det är nog så. Det får man tänka på nu här. Och ja, under hösten kan också vissa riskgrupper eventuellt komma att erbjudas påfyllnadsdos. Bedömningen är att det inte är möjligt att utrota virus, och därför bör vaccinationsarbetet vara långsiktigt och inriktat på att minska allvarlig sjukdom och död. Det är fortsatt viktigt att vi har ett särskilt fokus på vaccination av grupper och boende i geografiska områden med låg vaccinationstäckning, säger Tengil då, som är statsövergeneral marskalk. Epidemiolog. Ja, jag vet inte. Vad ska vi säga? Det är ju upp till att tänka till här. Alltså, det är ju inget annat. Nu måste det tänkas. Det duger inte annars. Jaha,
och tolkar som arbetar för Sverige kvar i Afghanistan. Den frågan har vi ju så att säga pratat rätt mycket om. De här tolkarna har hållit på med översättningar som sig tolkar bör. Och ja, vad det har inneburit är att de har fått ta del av en massa information. Den här informationen kanske inte är så bra för alla parter om den börjar röra på sig helt enkelt. Den ska helst sitta still eller helst inte finnas möjlig att förmedla. Vad kan det här möjligen handla om? Vad kan det här handla om? Ja, vad har man haft Afghanistan för egentligen? Och vad gjorde man där och varför? Nyttotagandet där. De här affärerna som det här har inneburit och så vidare. Ja, man kan säga så här att det är inte en chans i hela helvetet att dollarsystemet står upp med i sin nuvarande tappning utan narkotikahandeln. Och vapenhandeln till exempel. Och det finns en sån av illegal natur som är då liksom rätt så omfattande, skulle vi kunna säga, lite försiktigt. Sådär. Det är bra att minnas nu. Ja. Myndigheterna nobbar Teams kan läcka uppgifter, och det är ju faktiskt lite tjusigt måste man säga, lite kul. Sådär, svenska myndigheter som Arbetsförmedlingen och Skatteverket tackar nej till att jobba i Microsoft Teams eftersom personuppgifter kan hamna hos amerikansk underrättelsetjänst, rapporterar SVT Nyheter. Och det är ju tydligen någonting som inte är så bra då just längre sådär. Och de här samarbetena som har bedrivits tidigare med amerikanska underrättelsetjänster där uppgifter har hamnat, det är inte riktigt samma sak då kanske. Eller de menar att det har inte varit så några sådana här läckor på Transportstyrelsen. Och det finns inte folk i förvaltningen inom den djupa staten som, ja, så att säga, har inte bara öppnat bakdörren. Alltså, utan nej, det finns inte sådana här. Och det här så att säga signalvärdet då, det säger ju någonting att det här har gjort ett trendbrott då så att säga i det här. En vattendelare som vi också brukar säga. Jaha, inte längre först och främst under egen kontroll med andra ord. Alltså ve och fasa, vad hemskt alltså. Det är någon annan som sitter på styrspakarna, och återigen ett givet datum så gick man ut öppet och sa nej, nu är det vi som kör. Och de visste naturligtvis redan då vad som skulle ske i valet. Det var planerat. Exekutivorden som Donald Trump skrev han 18. Det gäller att hålla reda på tidsaxlarna här. Och ja, folk inloggade sig som sig själva. Man kan se vem man pratar med. Och vem då? Och man kan se organisationsstrukturer, säger Christer Dackland, IT-chef på Arbetsförmedlingen, om programmet. Och öppenhet och transparens är ingenting för Stockholm brukat in, med andra ord, ifall det var en nyhet för någon då alltså. Jaha, videoverktyget Teams lagrar användares personuppgifter på servrar i USA enligt en EU-dom från förra året, med stacklat EU alltså då. Och så när man inte en amerikansk molntjänst når upp till EUs säkerhetskrav, så då är det inte bra alltså då tydligen. Och ja, någonstans är det som så att EU har vänt husseryggen i det här. De tänker på sig själva och sina egna länder nu främst, och vill inte åka med på samma båt då. Ja, och 8 svenska myndigheter har därför gått samman i en arbetsgrupp för att hitta ett andra IT-alternativ. Förhoppningen är att kunna presentera ett alternativ till hösten då. Och det säger ju inte vilken höst, men ändå. Samtidigt planerar ett stacklat Microsoft att flytta över persondata till servrar i EU i slutet av 2022. Och ja, som sagt, några av de här företagen är för stora, det blir för mycket jobb, så de måste så att säga administreras på något annat vis än som måste ha varit fallet tidigare. Och den förändringen står vi inför nu. Och det då så att säga det blir tydligt när så att säga ledningarna har gjort en hel del tokiga saker. Och det behöver inte ens vara frivilligt då naturligtvis, om vi tittar på tidsaxlarna. Eftersom det här är ju planerat sedan länge. Så det får vi nog räkna med att det är åtdraget så det räcker helt enkelt.
Det ser ut som att Zuckerberg går ner i vikt, kort sagt. Ja, och expert om cementkrisen. Vi har ju den delen här också. Och det kan ju kanske inte möjligtvis vara väl så här att någon skapar optik för den svenska befolkningen ska tvingas till att förstå vad omvärlden är faktiskt på väg att börja anse om Sverige och den här befolkningen då som bor här. Som har låtit det här gå så här långt då. Och ja, när det gäller att vi kan importera de här sakerna, då säger hon en expert i frågan då. Frågan är ju intresserade andra länder av att exportera något som de behöver själva. Mm, det är ju det. Det är ju det. Men under de omständigheter som har förevarit så kommer det inte att fortgå, så enkelt är det. Det är alldeles säkert. Då kommer någonting att ändra sig, även om det ser ut som att det kommer att fortsätta på samma vis. Men det här ingår alltså i ett större geopolitiskt spel som komponent. Det är också helt jävla säkert. Jaha, enkronan kan bli e-krona i framtiden och det är ju med avseende på den här omslagsbilden vi har idag och eller tvärtom då kanske. Men i alla fall, det är ju Nisselissen som är i farten naturligtvis med det här och ja, vad ska man säga? Nu måste ju kunna hålla det här flytande på något vis. Det går inte att prångla ut kontanter i en tillräcklig hastighet. Men sen är det ju också så att det måste finnas ett förtroende för den här e-kronan. Och när en, ja det finns ju massa olika fina journalister eller vad man ska kalla dem för, prestituerade. Ja, presshoror kanske eller sådär. De har ju naturligtvis sjungit det här systemets lov i all oändlighet. Och några av dem kanske inte fattar bättre, så kan det ju vara. Men nu är det ju så att säga, även de ser ju att det måste skrivas, de andra måste göra, några måste göra och de är rädda om sitt eget arsle liksom. De vill inte ha någon jävla stolgångsockupant in där alltså. Så ja, de har börjat diskutera i termer av det här och att vi måste ju faktiskt göra något åt det här och det är ju en risk för samhället om vi inte har kontanter och så vidare. Och ja, men de elaka frågorna de hänger ju i luften då naturligtvis om det här med varför man inte har diskuterat tidigare de här sakerna. Vad är skuldmättnad och räntekostnadstillväxt som skapar de här grejerna i grunden? Vad är det för någonting? Och varför är det så? Hur kommer det sig att man inte har sagt någonting om det här? För det som har lett oss till den här situationen. Hur kommer det sig egentligen? Och man kan ju tycka då någonstans så här. Att här någonstans så vill man ju gärna tro att det går en skamgräns då. Att folk, ja men fan också, pinsamt liksom. Måste ju ändå... Sådär. Men nej, det är inte så. Alltså, utan det måste bli ännu tydligare. Det måste bli ännu tydligare. Alltså, svensken är överhetsrädd så det räcker och blir över. Alltså. Det är liksom ett riktigt gräk i de sammanhangen. Tänker på sig själv främst och sin materiella situation. Och det gör att, ja, det blir ingenting kvar av det i så fall. Om man håller på det viset nu. Det är helt jävla säkert det också. Det har varit säkert innan det kommer på sig det här nämligen. Och det finns risker då med det här och ja, en av riskerna är naturligtvis att hela elsystem och telekominfrastruktur går ner då och särskilt om det finns då, ja, det är under enskild kontroll då. Så det är inget samhällsansvar, den här samhällsfunktionen är alltså kontrollerad av enskilda intressen som främst verkar för sin egen materiella nytta. Då är det klart att det här, ja, vad kan möjligen hända? Med tiden. Det kommer ju bli ganska dyrt att förmedla. Vi har ju liksom en uppsjö med olika nätavgifter och så vidare och så vidare och så vidare. Fast då egentligen då, ja, vad ska man säga, det var ju staten som byggde nätet då. Men ja, och så vidare. Det är ju liksom vad det är det här. Men det har gått så här långt då i alla fall. Och det måste bli en förändring och det kommer ju en sån nu även då ur opinionsbildningsperspektivet här där vi befinner oss i det här så nu går det ju oerhört fort va, från dag till annan, det blir en extrem acceleration alltså. Det här var alltså idag som Vladimir Putin sa det här till duman och så och det är ju inte sådär, det är liksom inga små ord men å andra sidan så ja,
de senaste dygnen har ju varit helt enorma i de här sammanhangen. Men för att hoppa lite i tiden då, så kan vi säga så här att den här gamle Ansgar då, han är i svängen nu alltså. Han hade en kyrka i Jönköping, den brann upp då, och det där är lite lustigt då med det här med tiden runt, eller före 1000-talet där, 800-talet och så vidare. Och en ärkebiskop Rimbert skrev en bok om Ansgar, och det är ju liksom den förnämliga och nästan nog gudomliga översättning som gjordes 86, som nu gör att vi kan läsa det här. Men fram till dess så gick det inte för någon att läsa. Då var ju liksom, det hängde allt det här i luften. Och den här, vad ska vi säga, det som kom 86, det är ju liksom, man kan säga, det har inte varit jättemycket folk på de här dokumenten för att så att säga verifiera och korstabulera med så att säga parallella perspektiv då över tiden. Det kan man inte påstå. Det här har ju givit ett enormt utrymme för skönsmässighet naturligtvis. Men inte skulle väl någon, särskilt inte en svensk, komma på att slå mynt av det här i bokstavligt och bildligt alltså. Mm. Det skulle ju möjligen kunna vara så alltså. Och vad den första översättningen av Iliaden och Odysseen hade för översättare och vad efternamnen var på den, det kan man ju tänka sig. Eller det vet man ju rättare sagt, men ni kan väl gissa. Det var ingen okänd. Det har att göra med Arsenalsgatan 8. Sådär. Och ja, de här sagorna är ju vad de är naturligtvis, och de är berättade med ett syfte. Och det här sitter ju ihop med Hansan och allt det här med Birka och så vidare över tiden, och det här måste ju redas ut ordentligt naturligtvis. Vi har ju en inte obetydlig roll i de här sammanhangen, och via stormaktstid och allting sånt här sen. Det är ett jävla spektakel helt enkelt, och då kan man ju faktiskt undra, hur fan sover Dick Harrison i de här sammanhangen? Harrison. Ja, det kan man ju undra. Det är en bedrövlig historia som vi ser framför oss, mest ur det perspektivet att det är rätt mycket saker som utelämnats för att passa enskilda syften. Och ja, målet med dem, det är vad det är. Jaha. Det är lite speciellt när de här kineserna kör sitt race då i de olika sammanhang. Det är i OS-sammanhang främst då, så har man tagit på sig sådana här nålar vid prisutdelningen med Mao Zedong på. Och ja, det är väl så att man önskar från kinesiskt håll att västvärlden lyfter frågan om Mao Zedong och det stora språnget och de här grejerna. Och Sverige är som vanligt med i det här, och vi har ju haft så här Kina kall och allt vad de hette långt tidigare i de regionerna. Och dessutom så har vi ju det här ypperliga exemplet med en ambassadör som blev försvarsminister och gav bort kontrollen över telekominfrastrukturen. Det är ju monumentalt fantastiskt helt enkelt. Och den gode vän med Myrdal och så vidare. Men ingen känner någon annan. Någonsin. Och det finns inga tankar. Fanns inga tankar alls. Ingen planering. Inget uppsåt för någonting. Det var bara det allmännas bästa. Som var grejen. Man var inte alls beredd att manipulera hela länder. Med en det ena, en det andra. För att gynna sig själv. Så elaka människor fanns det inte. Och de var fanns det sådana människor, då var de definitivt inte svenska. Det är så är det. Vi var en fin församling människor helt enkelt. Lite tröga kanske, men ja, snälla och bra i alla fall. Ja, men så. Ja, Runeberg. Sådär. Herr Duva, Sven i förnamn. Sådär ja, Bibi Netanyahu och den djupa staten drar väl inte riktigt jämnt då längre, och ja, det gick inte så bra med de här mutaffärerna, och vem som lockade honom med det där kan man väl egentligen fråga sig då, men nu är han i alla fall så pass långt gången att han säger att Joe Biden skulle kunna så att säga förstöra israeliska operationer mot Iran
genom att läcka information till amerikanska medier. Och det kan man väl säga verkar väl nästan vara en liten utmaning eller lite utmanande sätt att uttrycka sig på i vart fall från Israels sida då. Och ja, varför gör han så där då? Det är väl som det är, va? Sådär. Och i Libanon är det ju lite tråkigt nu också. Mm. Ja, vi får väl se. Men ja, som vi har sagt, en enstatslösning och, eller kanske rent av ett stor Israel skulle kunna vara något. Mm. Men det kommer inte att bygga så mycket på vad folk, en del människor önskar sig. Det är helt säkert. Och det behöver ju kanske inte ens heta Israel, men för att några ska bli glada kan det väl kanske få heta Israel, men ja, whatever liksom. Det är som det är nu, helt jävla säkert. Och den amerikanska rollen i de där sammanhangen är under förändring, som alla kan se. Sådär. Och i England eller Storbritannien har man halverat antalet covidfall under de senaste 2 veckorna, och ja, andra länder ser en ökning. Och hur kommer det här sig då? Och varför ska då 30 miljoner britter vaccineras en tredje gång då statistiken ser ut så här? Och ja, måndagen den 19 juli slopade England och Skottland de flesta coronarestriktionerna, och Nordirland följde samma exempel en vecka senare. Och ja, kort sagt, det är, IQ-testet är över. Här i Sverige får man ju dra det något varv till då. Helt enkelt. Och ja, för att göra det här lite roligare så tycker Lindsey Graham att han är fullvaccinerad och han blir sjuk i covid-19 då. Och ja, vi skrev då, om man har tagit 20 plus doser till så biter det säkert då. Men nej, ja, det är ju som det är då. Och ja, men man får ju passa sig nu, för det är dödsmördarvax, va? Då han kommer ju bli dödsmördad av vaxet och sådär. Och ja, vi får väl se hur det blir med det helt enkelt. Ja, ja, så. Det är ju egentligen inte så många som vet helt och fullt vad som finns i det här. Det påstås ju en massa saker, men det är väl ungefär som med allt annat i medicinsk väg. Det är väldigt små saker här som är svårt att se liksom. Och jag förvissar sig om att det är det ena eller det andra. Det duger ju inte ens att lämna in det på ett labb, eftersom labb i förekommande fall, ja, fall då är kontrollerade av olika instanser då, sådär. Så det kan ju vara lite sådär speciellt det här. Faktiskt. Och ja, han blev sjuk i alla fall, Lindsey Graham, och om han inte hade vaccinerat så hade han blivit mycket mer sjuk då. Och där någonstans ska man nog väl kanske tänka sig att dra öronen åt sig då, för Lindsey Graham är jurist alltså, och ingen dålig jurist eller så. Och han slafsar inte med orden och språket, och han tänker oerhört snabbt så. Och frågan då hur han kan veta att han hade blivit sjukare om han inte hade vaccinerat sig. Mm. Och att han sa så av misstag, det kan du bara glömma. Så det gjorde han inte. Det gjorde han inte. Så det är vad det är, bara. Ingenting annat. Jaha, den här Cuomo-brorsan i New York då, han är ju lite speciell. Och han uppmanar då olika affärsverksamheter att vägra service till dem som är ovaccinerade, och det där är ju ingenting som går i linje med konstitutionen på något vis. Inte det minsta, och allra minst i de här sammanhangen när den här pandemin som sådan inte längre är vad den skulle ha varit då då. Faktiskt. Och det är ju lite sådär halvsekt på något vis. Och han vet ju att han inte har rättslig ställning för att förklara då ett omfattande statligt mandat och sådär. Det går ju inte. Eller delstatligt mandat. Det går inte. Och han gör det ändå då. Mm. Sådär. Och det måste man förstå nu här, att när det kommer sådana här uppenbart dumma grejer, så kommer de för att vara och verka och se ut, alltså skapa en optik
av att vara uppenbart dumma. Det är det som är syftet med det här nu. Folk ska se att det är dumt nu. Folk ska förstå att de är lurade, att de är förda bakom ljuset. Att man kör runt med dem. Det är som vi har sagt återkommande. Om det så är att höja dieselpriset till 100 spänn litern. Och stänga av tv-apparaten. Och möjligtvis bara ha nödsändningar eller utbildningssändningar av så att säga allmännyttig information. I verkligheten alltså allmännyttig. Ja, då kommer det att bli så till slut. För det kommer inte att fortsätta det här som har varit. Det finns inga möjligheter för det. Faktiskt. Och det kommer inte vara Galaktiska rådet som håller i de där grejerna. Det är helt säkert. I vårat gamla käpphästland Ukraina så börjar det dra ihop sig. Och ja, den här gamla nasse-juden Kolomojski då, han var lite rolig för där. Och de här mer religiösa judarna då, som var judar för de var religiösa och inte så mycket annat överhuvudtaget, för det finns inget annat. De ville ju gärna att man inte skulle få kalla då Kolomojski, eller Kolomojski skulle få kalla sig för juden, han skulle bli utesluten ur judenheten då, eller om man ska uttrycka det som. Det där var lite festligt då under Majdan, för han sprang omkring med kippa och sådana här nazistsymboler på sig samtidigt. Det var lite festligt. Och han har ju massa tv-program eller tv-kanaler och såna här grejer, och han har massa saker här. En sån riktig oligark. Och till exempel så de här tv-kanalerna, det var ju den här nuvarande presidenten Zelensky var ju på dem då. Och ja, han kommer att dra med sig en hel massa saker i fallet. Och en av de sakerna som man inte ska bli förvånad dyker upp i de sammanhangen, det är Carl Bildt alltså. Det kan vi nog nästan tänka oss. Och vi kan dessutom tänka oss att den här trevliga för detta statsministern Göran Persson den andra, han har ju faktiskt blivit föreståndare för en bank som heter Swedbank. Och Swedbank och Ukraina har en inte obetydlig beröringspunkt alltså. Den handlar om svarta pengar där. Och Kolomojski tror att han har full straffrihet och han är en typisk oligark som kontrollerar mediatillgångar, köper och kontrollerar politiker, har en enorm styrning i domstolar och brottsbekämpning, säger då en källa i Ukraina. Och det är ungefär som det fungerar i Sverige då, fast i Ukraina är det inte lika väl utvecklat, inte förfinat på samma sätt som här då. Och de amerikanska sanktionerna lämnar Zelensky delvis fri från skyldighet att se tillbaka på sina gemensamma intressen med oligarken eller deras kommersiella förhållanden. Och förra månaden åtalades Ukrainas antikorruptionsbyrå 3 för detta ledande befattningshavare i privatbank då. Det var en riktig plundring som Kolomojski gjorde alltså. Och inklusive dess mångåriga verkställande direktör för förskingring i det första straffrättsliga förfarandet sedan dess nationalisering. Och det här är ju lite sådär speciellt. Nu har ju sådär rättsväsendet där nått så långt fram i den här processen att det börjar så att säga bli uppenbara effekter utåt, och det kommer ju naturligtvis få rätt så stora opinionsbildningsmässiga påföljder i det här. Det är bara så, det kommer att bli konsekvenser helt enkelt av det där. Och många sitter ju och hoppas på att det här ska gå på en sekund, och som sagt, med hänsyn taget till hur stort det här är, så ska vi nog hoppas på att det inte går på en sekund. För om inte, ja, så att säga, manegen är tillräckligt krattad, förståelsen är tillräckligt stor eller tillräckligt många individer förstår tillräckligt mycket, så kommer inte samhället att förändras. Det går inte. Vi kan liksom inte ha samma mindset som vi hade 1979 på det som ska ske då 2021, eller befolkningen då 2021. Det går inte. Det går inte ens att ha samma sak som vi hade 2020. Det är helt omöjligt, och det går inte ens att ha det vi har nu 2021, för då hade förändringen redan skett. Sådär. Jaha, och
Donald Trump, han tänker inte betala Rudy Giulianis advokaträkningar då för det här stämningsansökan eller förtalsstämningen för förtal då som Dominion har lämnat in då, och det är ju vad det är nu naturligtvis när Dominion kommer upp för att ha ljugit lite grann i senatsförhör. Och det är väl den så att säga första uppenbara grejen är ju att den här vd:n har ju suttit och sjungit apparaternas lov där och förklarat att de är inte alls kopplade till något internet och såna här grejer. Men nu är det ju så att säga, ja, den saken är ju så att säga färdigdiskuterad nu. Det finns inget mer att prata om i den änden. Och nu ska det bara så att säga mätas ut här i mer eller mindre. Eller ja, det ska rättsliga förfaranden ska ta vid här i det här, eller rättsprocesserna ska ta vid i det här. Och det är ju inte så där superstor idé för Dominion att göra varken det ena eller andra, och även om de kör de processerna nu så kan ju i alla fall Giuliani, han kan fördröja de här processerna så långt, så det är ju inget. Och det här är naturligtvis New York Times som påstår det här, och därför får man också ta det för vad det är då. Det är en gammaldags kommunistisk saltgruva, helt enkelt. Så mycket salt alltså. Och de rymde en hel del salt. Och de var många. Sägs det. Ja. Och som sagt, vi har ju en lite udda situation kan man ju säga med vår utrikesminister då, Ann Linde. Och vi har framförallt en väldigt udda situation med den eller ryska ambassaden i Sverige. Och deras svar på det här som de gick ut med. Den här som vi publicerade väldigt, väldigt tidigt då. Och jag kan väl faktiskt säga så här att den ryska ambassaden skriver det naturligtvis uppbackad av Kreml. Och att dagen efter det här då, när det kommer då, så kommer Vladimir Putin med det. Då kan man väl säga så här, om det inte varit skarpt läge tidigare på det här jävla Pride-centret på Lidingövägen, den där stora röda tegelhuset där. Då, ja, där han Bidén också, eller Bidén heter han ju, just det. Men underlivsporslin som underlivsporslin då, eller? Ja, det här är ett Pride-underlivsporslin, hur som helst. Det är om de inte har haft då, nu höll jag på att säga harslet fullt, men tidigare så lär de ju ha det nu då. Det måste man väl säga. Det är ändå Rysslands president vi pratar om, och det är dagen efter man från rysk sida kommer med en sån här grej där. Och det kan man väl säga så här att man skulle kunna säga att vi skulle vilja att UDs pressmeddelande skribenter lägger märke till att deras djupsinniga slutsats om att de utrikespolitiska relationerna därigenom inte har påverkats, det vill säga de svensk-ryska förbindelserna, det är felaktigt alltså, de har påverkats alltså så. Och det poängterar man här alltså. Sådana utspel till stöd för en så kallad opposition utgör, nådiga herrar, ett tyd, och det kan man säga så här på diplomatprosa, är väl kanske, ja, det är inte smickrande om vi uttrycker det som så. Och det här ska befolkningen se nu. Det är viktigt. Och en sån som Carl Bildt nu, det är ju lite grann så att det borde den svenska befolkningen ta hand om själva, dock inte i handgriplig form, för det är inte heller bra alltså i det här. Men nu måste människor resa sig upp. Och de som har hållit käften fram till nu, de får helt enkelt finna sig i att de får hjälpa till allt vad de kan, men det är så att säga ingenting som, ja, det kommer möjligtvis dras från deras räkning när bokslutet ska göras. Men de ska inte göra sig några illusioner om att någon glömmer vad de har gjort i det här tidigare. De har inte lett befolkningen eller lett någon någonstans av godo. Det är helt jävla säkert. Ja, hur som helst.
Sådana här utspel till stöd för så kallad opposition utgör, nådiga herrar, ett tydligt exempel på ett ingripande i grannlandet Rysslands interna angelägenheter. Och ja, ni känner ju igen uttrycket och kan inte anses på ett annat sätt än som direkt skadliga för våra bilaterala relationer. Jag vet inte om, när en sån grej kommer från ryska ambassaden igår och sen kommer då det här uttalandet från Vladimir Putin idag, och det är möjligt att det inte har varit någon mellanliggande kommunikation där. Vi kan ju inte garantera att det har varit det så, alltså, men vi kan nog hålla det för otroligt ändå. Att det har varit det, alltså. Att de inte har pratat med varandra, liksom, det är... Nej. Det är så, faktiskt. Och ja... Det är bara att konstatera att nu är det skarpt läge. Big time. På det viset. Jaha. Och det är ju en mycket anmärkningsvärd historia det där. I övrigt. När det gäller det här. Hela skrivningen är ju speciellt. Alltså. Och det blir liksom inte så här jättemycket bättre. Alltså, och man talar om att det är Expressens artikel som gör det här. Och naturligtvis. Det är ju naturligtvis tillsagt att... Och att den här kom upp så snabbt och bra här, det var ju perfekt. Och sen så, då vart alla andra tvungna att följa det där, det var naturligtvis ordnat. Och sen så, ja, skriver man då att dessutom väcker kommentaren av UDs presstjänst om att samtalet ägde rum efter en officiell förfrågan en uppriktig förvåning då. Alltså, vi skulle vilja fästa den svenska diplomatins mästares och sådana här förstärkningsuttryck då, eller snudd på invektiv eller sarkastiska invektiv i varje fall. Och vem som är den främsta företrädaren för svensk diplomati i de senaste årtionden, det måste ju ändå vara då en viss given person. Och han är dessutom kompis med den här Navalny, brukar träffas med honom på olika flygplatser, hoteller och sådana här grejer. Och det är ju som sagt, kan inte vara sådär jävla roligt nu för hans vidkommande i alla fall. Ja, och vi skulle vilja fästa den svenska diplomatins mästare särskilda uppmärksamhet vid att Navalnys medarbetare inte är företrädare för officiella ryska myndigheter och därför kan inte betraktas som källa till officiella förfrågningar per definition, alltså. Och det här är ju en sån sak som gör att man får ju nästan tänka sig att det, ja, så oskickliga tror vi inte. Alltså, gangsters absolut, alltså, på UD, det är ju ett ruttet jävla patrask. Det är liksom inte mycket att be för. Vi sitter där vi sitter internationellt av en anledning, och en av anledningarna är faktiskt UDs benägna bistånd och medverkan till allt det här att ha kunnat ske. Och där är väl liksom, ja, men som sagt, så dumma i huvudet är de ju inte. När liksom det blir så här de kommer med. Det är ju liksom, det hade ju varit lättare och ja, vad som helst. Alltså allt ifrån Linde snubbla i trappan och bröt nacken till jag vet inte vad liksom. Men det har man inte gjort, alltså. Och det är ju naturligtvis så att det är ju stacklat för det, att de inte ska göra det. Så. Det är väldigt, väldigt, väldigt svårt så att se nu. Att det här inte har varit i säck innan det kommer på sig. Det här är helt enkelt... Ja, det är för bra för att... Det är ju visserligen sant, alltså, men ja. Ja, men hur bra som helst. Definitivt. Och så är det ju roligt att vi får vara med lite i det här på det viset. Jaha, det är svårbegripligt för mig att inte någon inom psykiatrins högsta ämbeten inte rullat rakt ut om slaskbegreppet psykopati, säger Per. Och det kan man ju faktiskt tycka är... Ja, det är svårbegripligt, alltså. Fast det är ju inte helt svårbegripligt. Men man kan ju tycka... Å andra sidan igen då, att ja, det är svårbegripligt att det är så in i helvete dåligt med ryggrad och moral inom det gebitet. Det kan man ju tycka. Och alldeles, alldeles särskilt som, då kan man säga så här, psykiatrins högsta ämbeten befinner sig ju inte sällan i en position där de utövar påverkan på olika rättsprocesser. Inte sant? Och hur i helvete kommer det sig då? Ja,
Man får fundera lite kring det här själv alltså. Det måste man göra. Man måste liksom få en sån här epifanes upplevelse. Ah, liksom. Där, ja. Där trillar det ner något. Jaha, och som sagt, som ett brev på posten efter vi har hållit på och ältat det här då, så kommer då att ADHD-spärren för polisstudier slopas, och det är ju naturligtvis också ett sånt begrepp då, och det är en form av diagnos som har en mycket, mycket, mycket märklig avgränsningssammansättning skulle man kunna säga. Det är helt otroligt konstigt. Och dessutom så är det ju så att den går ju att medicinera mot, så det finns ju naturligtvis vinstmaximering i andra änden på den, så att säga, diagnosen. Mm. Och om vi säger så här att den svenska narkotikapolitikens far Nils Bejerots ättelägg kanske har någon form av inblandning i de här sammanhangen, så blir det inte just så mycket bättre. Alltså han, då narkotikapolitikens far som myntade begreppet Stockholmssyndrom dessutom. Ja, anställd på Carnegie-institutet av Jonas Sartelius. Som svarar för farlighetsbedömningarna inom svensk narkotika. Alltså prissättningen på narkotika. Det är vad som styr. Mm. Men får man inte ihop det här nu då? Ja, som sagt, då får vi hålla på ett tag till. Det var bara det jag skulle säga. Alltså. Ja, det är ju vad det är i andra änden. Så då får vi hålla på en stund till. Det är inte svårare än så. Vi tar några varv till runt granen som vi brukar säga. Jaha, vi tackar för jordbruksvänligheten. Sputnik kommer direkt då med arkeologisk sensation om det här mystiska slottet eller borgen på Gotland då. Och naturligtvis, vi tackar för vänligheten såklart, mycket vid jordbrukt eller så. Och vi undrar om det kommer möjligtvis några saker från ryska arkiv i de här sammanhangen. Det vet man ju inte. Ukraina har ju en del gamla svenska förgreningar i landet. Det finns att ta av, om vi säger som så. Vilket exakt som kommer först, det är oerhört svårt att veta. Det bestämmer ju den som för spelet, så att säga. Vi kan bara konstatera att det kommer att komma. Och ja, ordningen kan ju möjligen variera då, men slutet vet vi vad det ska i alla fall. Och alla delar fram till dess är ju inte liksom helt givna, ordningen på dem i alla fall. Inte ens omfattningen på dem är särskilt given. Babblarna vinner tvist mot dadlarna, och immaterialrätten är naturligtvis i antågande som fråga i befolkningens medvetande. Vad är det där för någonting? Är det där, och då är det inte bara med äga mark och skövla skog och såna här grejer, utan det kommer ju mer, så att säga, saker som det här berör. Faktiskt. Och det är viktigt nu att man tänker efter. Är det här rimligt? Ska det vara så här verkligen? Som Sverker Olofsson sa, slängde i tunnan. Sådär. Mm. Han berörde aldrig en enda viktig fråga, för övrigt kanske man ska lägga till. En annan fråga som man ställer sig i USA, det är om Dominion faktiskt har en licens då för att sälja den här typen av tjänster i Arizona. Och man kan väl säga som så att eftersom man reser den frågan nu, så föreligger det väl en viss risk för att ja, det ligger i farans riktning, i vart fall att det är tunnsått med de här tillstånden hos Dominion då. Och det i sin tur kan man ju säga så här, det säger väl någonstans någonting om att de här som har förberett det här valet antingen har velat ha det så, eller då har varit otroligt försumliga. På tal om stingoperationer alltså. Mm. Ni är med på det nu. Ja. Jaha, och det är ju lite speciellt då när Joe Biden tycker att ja, han, det här med Andrew Cuomo, alltså det är väl så där va. Och det han tyckt förut också. Ja, han tycks ha minnen när det gäller en del saker i alla fall.
Ja, som sagt, vi har sagt det tidigare och det är stacklat så det räcker. Att man nu plockar ner ja, både Kamala Harris och Joe Biden då, eller underlivsporslinet då, ur ett opinionsmässigt perspektiv. Det säger någonting också. Det är någonting som står för dörren. Vad som går först nu, det är en vars bästa gissning. Och när det gäller Sverige så tycks ju någon i alla fall ha höjt intresset högst påtagligt här under de senaste två dygnen. Det kan vi ju säga, eller då sen måndagsmyset senast. Det kan vi ju säga i alla fall, det är helt uppenbart. Och ja, det här är ju inte så där skitsvårt då när det gäller Biden till exempel och hans kopplingar till Ukraina via sonen Hunter och kopplingarna till de här olika bolagen och Brisma och så vidare och så här. Och det här sitter ju i sin tur ihop med en massa andra saker som vi har gått igenom i åratal nu i de här sammanhangen. Och ja, nu är det vad det är helt enkelt och nu vecklar ut sig. Och det ska jag väl säga först och sist också till, när det gäller då den här så att säga, alternativa medierörelsen i Sverige, så är det ju dags att kamma till sig nu här och hjälpa till istället för att hålla på och pladdra om det ena och det andra. Vi måste ha så att säga kraft i det här upplysningsarbetet. Det går inte att sitta och lavaja med galaktiska braxerna och kapten Zoom och allt vad fan det är för någonting. Det går inte alltså. Och djävulusiska ödlorna som dricker bebisblodet och... Nej. Som sagt. Underrättelsetjänstkollektivets glädje över utpressningskonkurrensen, det kan, den kan lätt överskattas alltså. Lätt. Man har inga problem med mörda statshuvudhuvuden om man säger som så alltså. Det är bara så. Och då kan man mörda ett par andra också utan att det gör så mycket helt enkelt. Ja, naturligtvis på tal om Vladimir Putins tal då, eller till duman idag, så kan vi säga att Rysslaxen anfaller och det är förmodligen med sikte på Vitsån som då är en sån, ett sånt ställe där Östersjölax går upp då, det ligger inne vid Berga Ölskolor. Där kan man nämligen då minera eller så att säga armera de här laxarna med lömska bomber och annat då. Nej, men skämt åsido då. Så, ja, vad ska vi säga? Nu är rysk lax hotar svenska vatten. Den är ohyra, skriver Aftonbladet. Och naturligtvis, det är de naturligtvis mycket glädje eller glada över att få skriva. Det fattar ju vem som helst. Det måste ju vara jätteroligt att sitta där. Och det måste ju vara ännu roligare när Vladimir Putin pratar som han gör idag. Och nu får vi se vad kontringen blir då från Aftonbladets sida på det här uttalandet som vi började hela den här. Ja, det här myset med då. Det kan ju vara lite spännande att se. Och japanska Softbank, ny storägare i schweiziskt läkemedelsbolag. Och där kan vi ju då konstatera att det är någon form av maktförskjutning. Det finns preferensaktier och sånt här inblandat. Vi vet att Schweiz är Schweiz och det är en gangsterliga. Och ja, inte bara enligt Omar Gaddafi, eller ja, Muammar Gaddafi, utan det är det faktiskt ur en hel rad andra perspektiv också. Och ja... Det är väl lite så här speciellt kanske nu i såna här tider. Vi vet ju att Annika Falkengren var där nere en period. Vad hon nu gjorde där egentligen. Men hon höll på med någon form av välgörenhet kanske för allmänhetens väl. Så är det ju. Och den här videon då som har kommit. Ja, vi delar den för formens skull eftersom det var ju helt självklart det här alltihopa. Så... De fanns, eller Dominion fanns uppkopplade mot internet och vd:na vittnat under ed om att det var de inte alls. Så det var ju otippat. Ja, verkligheten var ju det här. Och ja, man kunde inte se det komma alltså. Nej. Och då kommer förtalsrättegången mot Giuliani att falla platt. Och ja, och så kommer det här presidentvalet då att få något förändrat utseende på det viset. Och det är ju som det är nu. Faktiskt. Ja, och...
vad ska vi säga, den amerikanska presidenten tycker nu att ja, den här Cuomo kan avgå. Och då kan man ju säga så här också, då har man ju öppnat ytterligare en möjlighet för att Cuomo kanske har något att berätta om familjen till exempel, och sin bror kanske i synnerhet, och han kanske har till och med något att berätta om politiska saker i övrigt, om covid-19s utvecklingsförlopp och såna här grejer. Det får vi se då. Och ja, det är som det är. Vi är fantastiska i Sverige, tycker vi själva, och omvärlden inte lika mycket. Det är monumentalt beskrivande optik då i en artikel i Dagens Industri idag. Och ja, det här är ett system som bygger på förtroende grundat på en felaktig förståelse av de mekaniska inneboende funktionen i det valutaförändrande systemet i vad det är då alltså. Och alltså, vi tar det en gång till. Detta är, det här vi befinner oss i nu alltså, det är ett system som bygger på förtroende grundat på en felaktig förståelse eller en föreställning alltså av den mekaniska inneboende funktionen i det valutaförändrande systemet. Alltså det här med att betalningsmedlet är enskilt kontrollerade räntebelastade skulder, som de här skapas ur ingenting alltså, ex nihilo. Det är ju liksom inte, det fattar inte folk, och dessutom om de fattar det, då förstår de inte liksom konsekvenserna av det på lång sikt, det förstår de inte. Eller vill inte bry sig om, för de tycker de har det så bra liksom. De förstår inte att det kommer i kapp och biter dem alltså. Antingen de vill eller inte. Det går inte. Helt enkelt. Men det, ja, vad kan alltså nu möjligen gå fel då? Och ja, det har man då i Dagens Industri gjort då en, ja, vad ska vi kalla det för, en bank, ja, OS då, om man ska kalla det för. Vi är världsbäst nästan då i det här med finansiell hantering då alltså. Sverige har jordklotets bästa bank, olympisk succé för svenska aktier då alltså. Och de här, har man gjort upp det här i branscher då, så var i Sverige bra, hade vi tagit OS-guld om man jämför över hela världen så där, och det är bara USA som är bättre, det vill säga det beror på att det är så stort då. Men som sagt, det är någonstans sitter kärnan då, och ja, det här alltså handlar om hur bra är de här i lönsamhetsmässigt då ur de här svenska bolagen bransch för bransch då. Och ja, de arrangerar olympiska spel för aktier i 42 grenar då sådär. Och ja, det är ju speciellt alltså. Medaljregn, alltså Sverige är näst bästa aktieland på jordklotet. Det är ju vad det är alltså. Med jordens mest privatskuldsatta befolkning. Det är helt garanterat vad det är på det viset. Och Investor ovanpå alltihopa. Det ska man nog tänka på nu. Och jag kan inte tänka mig att det här är ägnat att glädja så särskilt många. Många har kommit längre. Och speciellt de som har mycket i den delen att förlora kommer naturligtvis att ana ett jävla oråd nu alltså. Och det här kommer alltså samtidigt som Vladimir Putin gör det här uttalandet. Så ja, som sagt, vi står inför någonting helt enkelt. Vidare inför någonting så kommer det fram då att den här fina, ja, vad var han, överstelöjtnanten Vindman då i amerikanska försvaret då, han som var i Ukraina, han har ljugit lite grann då. Och ja, vad ska man säga, han har ljugit under ed, och där är det som det är, och där händer det som det händer med Kolomojski då. Och ja, det är som sagt, blir inte skitkul att heta Carl Bildt. Det blir inte det. Och ja, Carl Bildt och Dominion, och det kommer att bli Daniel Sachs, och det kommer att bli Soros, och det kommer att bli och så vidare. Jaha, och det kanske är nödvändigt att stänga ner den här distorsionen då med bolaget och tv-apparaterna och hej och höja bensinen eller drivmedelspriserna. Vi får väl se hur långt det här behöver gå. Men ja, vi måste göra vad vi kan nu, och det är viktigt. Helt enkelt. Och då har vi ju den här jävla dåren då alltså. Men ja, vi kan inte. Fler doser då, tror Folkhälsomyndigheten då. Men ja, en del tror till och med mer va. Och det är ju den här professor Matti där va. Ja, han ska trötta ut. Han ska ge dem 1000 doser, eller hur många doser nu behövs alltså.
Och dessutom är det så här att om ni har alltid helt magnifika bildsättningar på professor Matti då. Av någon anledning gör de så. Vad kan det vara för anledning liksom? Men han känns ju väldigt förtroendegörande. Alltså, han ser inte alls ut som en pundare. Inte alls. Inte ett drag om en sån är det. Faktiskt. Och det kanske är så att optiken börjar bli tillräckligt klar där. Vi får väl se, vi får väl se. I Svenska Dagbladet så, ja, vad ska man säga? Vad gör Sverige för att förhindra att Afghanistan faller sönder? Och det är ju alltså en lång drapa om, ja, vad ska man säga, den djupa statens nödvändiga existens eller vad vi ska kalla det för. Det är så helt... helt idiotiskt. Det är naturligtvis på så vis att det är tillsagt av någon som har någon trovärdighet i den sammanhanget att du skrivit artikeln då, men det är ju liksom rena skämtet alltså. Den djupa staten finns inblandad i det här. Det är inte mycket att be för helt enkelt. Och ja, Grönland slutar borra efter olja och gas är passé. Ja, det kan man väl kanske lätt tänka sig om Kina driftsätter en toriumreaktor. Och de här projekten med utvinning av kolväten är ju långsiktiga projekt. De tar ju tid. Det går ju liksom inte bara att... ja, det tar inte 5 minuter där eller? Nej. Så det är ju liksom brytpunkt, det kommer liksom samtidigt i princip. Så vi kan väl räkna med att den totala efterfrågan på kolväten kommer att bli vad den blir. Och det är ju som sagt, varför man inte fortsätter med den här oljeprospekteringen då. Det är ju trots allt så att priset på olja är avgörande och med ett helt vikande, eller rättare sagt det här, ett utbudsöverskott ska vi säga. Då kommer priset att falla på oljan. Och ja, det här tramset man håller på med här, det är vad det är nu helt enkelt. Det går liksom åt andra hållet av någon anledning. Men som sagt, det handlar om att befolkningen måste resa sig upp. Det är vad det handlar om. Och det här med klimataspekten på det, det är vad det är. I Brasilien så ska den sittande presidenten utredas för påståenden om valfusk. Och ja, vem vet. Han är förmodligen, de här valapparaterna, eller maskinerna, röstmaskinerna, de är förmodligen uppkopplade mot internet. Och det innebär väl någonting, antar jag, i förhållande till telekominfrastrukturen. Mm. Sådär då. Och ja, analys i Omni nu handlar om makt. Peking vill inte dela på makten och det är ju fantastiskt då. Det kan man ju säga så här att om makten ska utgå från befolkningen så ska väl ändå inte representationen frånhända sig makten. Varför skulle de göra det? Jag menar allting som motverkar befolkningens bästa, det ska väl motarbetas av regeringen? Eller? Det som inte verkar för allas bästa i ett samhälle, det ska väl motverkas av regeringen. Det ska väl verka för samhället och det allmänna och det allas bästa. Det är väl så det ska vara. Inte på något annat vis här. Men det är som sagt, det handlar om de här begreppen hela tiden. Det handlar om vad man skulle säga... det fula med hårklyveri eller ordklyverier. Ja just det är klart att vi har lärt oss att det är fult. Så är det ju då. Eller också är det ju inte det. Det kanske är viktigt att ha begreppen klart för sig. Innebördsmässigt. Så att vi pratar om samma saker. Vi har samma utgångspunkter för betraktelsen. Det är viktigt i de här sammanhangen. Och ja... det är som sagt, vi är tillbaka där vi började och Zuckerberg kommer upp i ljuset av verkligheten och det blir ju en fullkomlig succé, alltså det så kallas då för den djupa staten. Och ja, det är riktigt BB39-vikt då i det här, faktiskt. Besked om en tredje dos får då följaktligen också kritik och ja, man säger från folkhyllan
hälsomyndigheten, eller gör man inte alls det, man säger då från Stockholm då, noga räknat, ja, Stockholms hälso- och sjukvårdsregion, Anna Starbrink då, hon tycker att vi kan inte stå standby med en enorm vaccinationsapparat och all personal som det innebär. Vi måste få tydligare besked om när och hur många vaccineringarna gäller. Så hela den här jävla soppan blir ju liksom lite fel nu då. Och det är bara en slump att det blir så. Det är inte planerat alls. Det är det som jag säger, att det accelererar ju otroligt fort där från timme till annan nu. Och ja, det kan bli dramatiskt spännande här framgent. Och jaha, i Arizona då så tycker senatorn Sonny Borelli att det är nog bra om den här chefsåklagaren då faktiskt tar tag i de här frågorna med valet nu alltså. För ja, gör han inte det nu, då kan man väl säga nu kommer tvångsmedel in i bilden, och då börjar vi närma oss den här punkten med militära interventioner när vägarna är så att säga prövade, och det kommer inte, men kommer inte någon vart, eller man kommer inte någon vart. Då börjar vi komma dit hän då. De kan ju liksom inte bara kategoriskt sätta sig på tvären. Och sen ska alla andra köpa att de gör på det här viset. Det kommer ju inte fungera. Om det nu är klarlagt vad det ska bli en rättegång, punkt slut. Antingen de vill eller inte. Och då blir det ju som det blir på slutet. Ifall de vägrar och nej, vi ska inte ha någon rättegång, vi ska inte ha någon rättegång. Vi har tidningarna utnämnt och så vidare. Det duger alltså inte på sikt. Men det måste dras dit hän. Så ingen ska kunna säga, ni kunde ha gjort så här. Nej, det kunde vi inte. Vi har provat alla vägar nu. För om vi hade gjort sådär, hade det blivit så här. Och gjort sådär, hade blivit sådär. Så spelar ingen roll. Vi gjorde allt vi behövde göra. Och det räckte ändå inte. Och nu måste vi ha rättegång i alla fall. Och det är ingen fara, kan man ju säga då. Är det så att rättsprocessen har sin gilla gång och visar det ena eller andra, då är det bara för den andra parten att anpassa sig. Det gäller även oss. Så. Ja, det är ju lite bra att tänka på. Och Donald Trump, han tycker, ja, det är de här så att säga, olagligheterna och bedrägerierna är ett öppet sår i USA eller Amerikas förenta stater, och det måste åtgärdas omgående då, har Donald Trumps, ja, det här kontoret eller vad vi ska kalla det för. Det här 45:e presidentkontoret då har gått ut med ett uttalande, och det är klart att det kommer samtidigt. Och det kommer samtidigt som den här utfallet mot Sverige från Vladimir Putins sida kommer. Och det kommer dagen efter. Som det här med Ann Linde kommer från ryska ambassaden. Det ligger parallellt alltså. Och det har med varandra att göra. Helt jävla säkert. Så är det på det viset. Jaha, och här hemma tycker då Damberg, som har så att säga svensk intellekt eller psykosocial bestyckning. Och ja, vad ska vi säga? Nya regler kring datalagring kan förenkla, eller ska förenkla, polisens arbete. Då kan man ju säga så här, det gränsöverskridande arbetet idag fungerar alltså inte enligt lag. Och måste man kanske börja fråga sig vems lag det här är. Varför har vi sådana här lagar, och varför har andra länder andra lagar? Är det så vi har hjälpt andra länder med att bryta mot deras lagar genom vårt deltagande? Då, ungefär som en omvänd funktion av det här med svensk rätt när det gäller som fiskögat, alltså muta Karimov var här. Har man gjort ett lite tvärtom upplägg här alltså då? Kan man ju säga. Och det här med att amerikanerna får inte spionera på amerikaner. Det är någon annan som spionerar, och sen säger man ju då att man handlar med underrättelsetjänstinformation när man byter det mot varann. Mm. Det kan man säga. Och som sagt, det här Swedish Kings av cyberwar, det är vad det är i de här sammanhangen. Det får man också komma ihåg nu. Och att
Edward Snowden hamnade när han hamnade just den tid han gjorde då. Det är ju också en del i det här. Som sagt, det här är gammal planering. Gammal. Så. Men vi återkommer lite till det här faktiskt. För det blir ännu värre nu alltså. Och ja, Bergström öppnar för att prioritera de som har fått Astra. Då, för det verkar inte så bra alltså. Jaha, en tredje dos för de Astra-vaxade men av annat märke. Det var inte tydligt nog. Det gick inte hem riktigt bra. Det var för svårt då. Så det kommer ju mer då på samma sak. Och ännu värre är det då i Stockholm i vanlig ordning. För ja, i Sverige så har vi enorma problem med det här med corona. De lyder inte folk alltså. De håller på att bli helt olydiga. Och ja, det är inte bara avstånden mellan sällskapen på serveringarna numera som är ett problem. Miljöförvaltningen har senast fått in rapporter om trängsel i form av dans. Nå. Och även SVT har tagit del av bilder och videor från klubbliknande förhållanden på restauranger och krogar. Och man ska få polishjälp. Miljöförvaltningen har inte själva avslöjat dansträngsel. Inspektörerna har bara arbetat till klockan 23. Trängsel på dansgolven uppstår oftast senare på natten. Så därför ser nu miljöförvaltningen över sina rutiner. Inspektörerna, ja, de ska både få förlängd arbetstid och ta hjälp av polisen. Ja. Utifrån det jag sett på bilderna så är det ganska så omfattande situation som vi måste ha stöd och hjälp med av polisen. Och så vidare. Ja, så det är en del att rigga, säger Monica Gärdhem. Och det kan man väl säga att något mer korrumperat än socialtjänstförvaltningen och miljöförvaltningen på Stockholms kommun, det hittar man inte i blårasket helt enkelt. Och ja, de hade ju en sån här stjärna förr i tiden, Ann Hilmersson. Och ja, hon fick ju gå på just de grunderna helt enkelt. Från den position hon satt på. Det är mycket speciella människor där kan man säga. Faktiskt. Och ja, det är lite deprimerande kan man ju tycka ibland. Men nu är det ju så. Jaha, de här hårda sparkraven då som polisen är utsatt för. Det riskerar att påverka gängkriminaliteten och ja, som till exempel lokalt brottsförebyggande arbete. Säger poliskällor till tidningen och menar att sparkraven går emot regeringens ambition om att få bukt med gängkriminaliteten. Polisens ökade kostnader beror bland annat på den utökade gränsövervakningen som polisen har gjort med koppling till kraven på av covid-19-intyg under våren då. Och ja, vän av ordning undrar ju då om vad som händer då när, om den här försvinner då alltså. Försvinner då underskottet då samtidigt då eller? Hur är det där egentligen? Och den här polisiära verksamheten, den är ju trots allt vad den är. Den syftar till att upprätthålla någonting som polismän i allmänhet har en rätt så begränsad förståelse av och för det här systemet. Det är ju så, och det är ju med viss naturlighet så. Man utbildar inte folk eller människor, inte ens till poliser, för att förstå vad det här är för någonting system, som system betraktat i grund och botten. Vad det här systemet, vad den inneboende mekaniska funktionen egentligen leder till. Man får inte lära sig på polishögskolan att det här systemet rent mekaniskt innebär att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det är helt säkert att man inte lär ut det. Man kan tro att man lär ut det, eller att de lär ut det där, men det är inte riktigt så, faktiskt. Jag kollade så sent för någon vecka sedan. Jaha, mytomspunnen stad, äldre än förväntat då, hittas i, ja, Sydamerika. Och det kan man ju tycka är, ja, lite speciellt att de här tidigare civilisationerna så ofta har hemlighållits på något vis. Alltså samma sak med de här borgarna. Det är en massa sådana grejer som dyker upp. Vad beror det här på? Beror det kanske möjligen på att någon har varit och friserat historien en smula för att det gynnar speciella syften? Kan det vara det? Eller omvänt? Kan det vara på något annat sätt än så? Nej, det kan det inte. Det kan bara vara så. Och som sagt, Ryssland har ju, ja, gjort vad de har gjort och sagt vad de har sagt nu. Det är lite sådär halvspeciellt då med avseende på vad den
ryska presidenten följde upp det här med, och i Norrland har vi ett Indien, och man kan ju tycka då att barn- och ungdomspsyk borde väl ha liksom lite resurser sådär, men det lite komiska i det här, det är ju att i psykiatrin i Sundsvall saknar resurser, ja det kan man ju säga. BUP har inga vårdplatser alls, ja, då behöver de väl inga resurser i så fall. Om de inte ens har så mycket resurser så de har vårdplatser, då undrar jag i vänna vård, vad fan är det för verksamhet egentligen? Det här är ju, det är ju som ett jävla skämt alltså. Och ett dåligt skämt också dessutom. Ja, men det är ju som sagt, det är inga stora nyheter på det viset. Men det är ändå ett tecken i tiden. Skulden till inkasso är rekordhög. Det är ett annat tecken i tiden, och det har dubblerats på några år. Och ja, det är ju inte alls så alltså att det är någon ovillkorlig utveckling inbyggd i det här systemet med det valutafinansiella systemet under då. Och att, ja, vi har ju påverkat det, eller påtalat det någon gång, kanske. Och nu börjar det föranleda sådana här, den här typen av artiklar då, att svenskarnas skuld hos sin kassobolag har aldrig varit så stor. 94 miljarder innebär rekord alltså. Och den kommer att växa, spår inkassobolagens genier själva då. Och det var ju fantastiskt då sådär. Och ja, vad ska man säga? Det går dit det går, det kan inte gå någon annanstans, och det är bara frågan om hur lång tid det ska ta innan människor fattar helt enkelt. Och det är oroande att skuldsumman fortsätter att öka, säger han, ja, som en jävla idiot, precis som det kunde vara på något annat sätt då. Det går ju inte. Systemet i sig kräver tillväxt på grund av den ackumulerade räntekostnaden. Det är bara så. Det måste tillverkas mer pengar hela tiden för att försörja, likviditetsförsörja den växande räntekostnaden. Det är inget annat. Det är därför tillväxtkravet finns, och man hela tiden håller på och tjatar om det, även om man inte talar om varför egentligen. Sådär. Och ja, faktiskt. En del människor har förstås dragit på sig för många krediter, men vi vet också att de vanligaste orsakerna är att människor hamnar i skuldsättning, i arbetslöshet, sjukdom eller skilsmässa. Ja, vänta bara, så behövs det inga anledningar allt, för det är systemet i sig själv som det är fel på som gör det här, och ingenting annat. Det är inte långsiktigt hållbart. Det är därför man hade jubileumsår var 50:e eller 49:e år för. Det är inte mer än så. Fantastiskt svårt att kunna det här. Jaha, och de, ja, som sagt, en rätt bra grej i den här artikeln, det är det här alltså, faktiskt. De flesta inkassobolag tror att skuldproblemen kommer att fortsätta öka. Inte ett enda inkassoföretag tror att de kommer att få mindre att göra. Bland ärenden med obetalda räkningar framträder också en ny grupp, enligt geniet Fredrik Engström. På senare tid har vi sett att pensionering är något som försämrar ekonomin och gör att man hamnar i skuldsättning. Se där ja, se där ja, se där ja. Ja, där har vi dem. 40-talisterna måste röra på arslet och kan inte bara sitta och vara nöjda. Det kommer att äta upp dem också. Även om de fortfarande inte har fattat att deras pension kommer inom en snar framtid att minska. För att rädda systemet. Inte för att rädda pensionärerna. Det är helt säkert så, ja. Mm. Så är det. Så det går liksom inte. Antingen engagerar man sig i det här nu för att få rätsida på det. Och då springer man inte runt och vimsar och tror att man kan rösta på de här gängen i bordellen Rosenbad. Det är ingen idé. Det kan man sluta med. Det har inte fungerat på 100 år. Och det kommer inte att fungera i år heller, eller nästa år. Det spelar ingen roll. De har inte adresserat dem. De vill inte kännas vid. De sitter där de sitter av en anledning. Och det är att bevara systemet, inte riva det. Och det går inte längre nu. Ja, och det här är naturligtvis en ytterligt stark artikel idag i SVT. Det är mycket, mycket, mycket anmärkningsvärt. Och ett mycket, mycket starkt tecken på att nu händer det någonting. När vi kommer till då den här vidare frågan, så har ju Svenska Dagbladet naturligtvis mysteriet på marknaden. Därför faller räntorna. Och då är vi tillbaka där igen. Och nu är det ju inte på mitt roligaste ämne direkt, som jag eftersom jag har tjatat längst om det i det här landet. Så ja,
det har man då en hel artikel i Svenska Dagbladet om vad det här egentligen beror på. Och den, alla de grejer man pratar om, de har ingenting att göra med det egentligen beror på i vanlig ordning. Och det beror, vi kan konstatera så här, det beror alltså inte uteslutande på att utrymme för ökade räntekostnader krymper. Det är inte därför de måste sänka räntan, för hade de kunnat tagit 20% så hade de inte tagit 20%, utan de tar mindre bara för att vara snälla. Okej. Eller så är det ju inte så bara. De kanske vill tjäna så mycket som möjligt. Men vem vet om banken resonerar så eller inte. Enligt aktiebolagslagen så borde de resonera så i vart fall, kan vi ju säga. Men också ja, det medskicket att det kanske säger någonting om aktiebolagslagen också då. I så fall som bolagsform då eller så. Ja, den, och att räntekostnaden, utrymme för räntekostnader krymper, så då måste ju de sänka räntorna för att fortfarande ska få plats där inne, det är krympande alltså. Ja, och den ackumulerade räntekostnaden växer ju allt snabbare med tiden och ja, som sagt, bankerna vill först och främst allas bästa och vill, de vill närmast inte alls tjäna pengar. Ja, lite som stackar de här som tvingas att hålla på med penninghandel av elaka kungar då, det var ju synd om dem då, fick alla lära sig då. Det måste vara oerhört tråkigt att inte behöva välta stenar på en åker liksom, och sådana där kul grejer hela dagarna i november i leran. Liksom. Ja, och bankerna skulle, om de kunde ta högre ränta så skulle de inte göra det ändå. Alltså. Det är säkert inte så. Alltså. Ja. Och då försöker man då i Svenska Dagbladet förklara det här med någon form av... ja. Det är så dumt så det liknar ingenting nu alltså. Och ja, det där är lite sådär, det är inte ens ett halvdassigt försök till förtroendeupprätthållande, det är det faktiskt inte. Så det, vi lämnar det där helt enkelt. Och vi delade en grej om Wallenberg och Sydkorea, där det finns starka kopplingar mellan familjen Wallenberg och Samsung, kan vara värt att notera faktiskt. Och ja... det är som vanligt bara som det är, och vår fina omslagsbild med Åsa-Nisse är ju värd ett omnämnande den också, helt enkelt. Vi konstaterar så här att Jens Aki erkände ju på torsdagen att administrationen har gett Facebook en lista med konton som ska förbjudas då för spridning av desinformation om covid-vaccinet. Och nu har de alltså dubblat det här och sagt att människor som cirkulerar sånt här material på nätet ska förbjudas. Ja, inte bara från en social plattform utan från alla då. Då kan man ju säga, då är det väl i alla fall helt säkert att nu är man ju så att säga, ja, det är vad det är då. Och det här sitter ju alltså ihop då med Five Eyes för säkerhets skull. Så ja, och att vad som är vad nu, det är ju klart, det är utrett nu. Och nu gäller det bara att få fler att förstå det här. Det finns liksom ingen diskussionsgrund kvar om det är så här eller inte. Nu är det ju liksom öppet. Så, nu gäller det bara liksom att bryta ner det i så små delar så det kan delas ut till omgivningen man har då i det här. Och ja, som sagt, för att göra det ännu mer tydligt i det här då, så vill ju de gärna göra gällande då att de här plattformarna, de är inga utgivare då. Och därför så teamar då Twitter ihop sig med Reuters och AP då för att ja, bedöma vad som är då tillförlitlig information. Det är svårt nu alltså. De säger att de inte är utgivare och sen går de ihop med Reuters och AP för att bestämma vad som är då trovärdig information. Okej? Okay. Ja. Och ja, Damberg, han är ju som han är som sagt, och han skulle aldrig missbruka någonting överhuvudtaget, speciellt inte andras förtroende. Så ja, nu vill han ha hemliga tvångsmedel, och det skulle ju aldrig heller missbrukas utifrån att man faktiskt helt avhåller sig från att använda sådana metoder till. Man har ju aldrig använt några sådär olagliga avlyssningar och sådana här grejer. Och till exempel är det ju inte så att man använder de här telemetriska data när det gäller de här fortkörningskamerorna. Det gör man ju inte. Det har man aldrig gjort någonsin, utan det sitter ju faktiskt konstaplar då, eller motsvarande tjänstemän, och tittar på kort så här och jämför dem så här. De håller inte alls på med telemetrisk registerhållning.
Nej. Det gör de inte. Det gör de inte. Eller så gör de ju det faktiskt. Och Gud vet vad de använder alla de här kamerorna till. Mm. Så är det ju också. Ja, ja, men då kan man ju säga så här då, för om man hade använt sådana här metoder, då skulle ju naturligtvis någon sagt det, men ändå. Ja, men det är ju trots allt så här att, bortsett från det då, om man ändå inte har nått mer framgång med att använda de här grejerna, vad säger det egentligen? Han säger ju att han skulle få mycket bättre effekt på det här om man fick använda de här. Ja, men om man har använt det tidigare då, men inte fått effekten. Mm-hmm. Det kanske var med någons goda minne. Jaha. Ja, men så kan det ju kanske vara. Fan, det tänkte jag inte på. Ja, ja. Så skulle det kunna vara, ja, naturligtvis. Jaha. Och då säger man då från en... En afghansk toppdiplomat sida säger man då att de här talibanerna då, de är på något vis då, ja, de militanta grupperna där, de får support då, alltså från utländska terrorister då naturligtvis och sådär. Men när Khashoggi, han kände ingenting om det, det var de här, och den här muslimska brödraskapen, ingenting sådär heller. Och han Hariri där, i Libanon här. Ingen vapenhandel där heller. Nej. Ja. Men som sagt, det är vad det är det här. Ja, eller omskrivet då som vi skrev då. Ja, så är det, det finns alltså element från den djupa staten i den här ekvationen. Det hade vi ju ingen aning om naturligtvis. Och ja, och det borde ju någon ha sagt i så fall. Det måste vara det som gör att det är säkert att det inte är så. Jo, men visst då. Det måste vara ljug om man tänker så. Och så kommer då en rätt så dryg grej, skulle man väl kunna säga, lite speciellt då sådär. Och inte professor Matti den här gången, utan en annan då. Och inte lika bestyckad helt enkelt i skallen. Och han säger så här. Ja, vi skriver så här, dumskalleregister är någon. Och sen då, AstraZenecas vaccin ger klart sämre skydd än andra vaccin mot den nya delta-varianten och ökar risken för sjukdom. Alltså den ökar risken för sjukdom av vaccinet. Måste vara vilket bra vaccin helt enkelt. Fantastiskt. Det säger alltså Anders Björkman, professor i infektionssjukdomar till DN, och rekommenderar en tredje dos av dem som har fått detta vaccin, alltså AstraZenecas vaccin då. Ja, det har verkligen inte varit en lyckträff att ge alla äldre AstraZenecas vaccin, säger han. Nej, det kan man ju säga att det inte var i så fall. Det kan man ju säga att det inte var. Men som sagt, om inte det där är ett IQ-test så vet inte jag. Det är så det är i alla fall, att det är ett IQ-test. Det kan inte, och som sagt, var de virologiska aspekterna hit eller dit, de lägger vi inga aspekter på, för jag är rätt så säker på att 95% eller 99% av alla som har lagt sig i den här diskussionen inte har själva analyserat innehållet i de här, vad det nu kan tänkas vara för något faktiskt. Och med det, kära vänner, så får vi väl bedöma att dagens onsdag är till ända, och nu står vi inför dramatik big time, och jag vill därför på förhand tacka för er kommande ännu större insats för att upplysa våra medmänniskor i det här landet och den svenska befolkningen alltså. Det är någonting vi måste lägga ner tid och energi på nu, ordentligt. Samtidigt, tack för allt ni har gjort i det här. Tack för gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar på konorberg.se, och tack för att ni följer Telegram-tjänsten då. Och ja, det är ju så att mycket står på nu. Vi får se om det dröjer ända till fredag tills vi hörs igen. Men om det håller
ett jämnt och fint flöde, så hörs vi i alla fall på fredag, för då är det dags för fredagsmys. Med det önskar jag en trevlig onsdagkväll.